På nyårsdagen 96 var vi bjudna till middag hos farmor och farfar på Styrsö. Doris och Ingvars familj kom också. Här ser man alla kusinerna på pappas sida. Jarl och Elsebritts barnbarn. Therese, Anders, Olof, Sofia, David, jag och Joel. Ni kommer märka att jag här började ta upp en tv-fjärrkontroll och glo som om jag tittar på tv varje gång någon tog kort. Det året fyllde jag 15, vilket var åldern man fick börja köra moped. Några av mina kompisar hade redan börjat köra moped, trots att de inte fyllt 15 än. Men jag var inte intresserad i mopeder och hade inga planer på att skaffa moped. Jag var fortfarande mest intresserad av filmskapande. Och den födelsedagen fick jag en ljudmixer, med vilken det var möjligt att lägga på musik eller ljudeffekter analogt under kopieringen från videokameraband till VHS-band. Jag tror jag hade frågat om att få en sån. För jag var trött på att spela upp musik mitt under videoinspelningen om jag ville ha ett soundtrack. Och det här verktyget gjorde att jag ville göra filmer ännu mer. Och spela in på lite mer intressanta platser än bara inuti eller utanför mitt hus. Och med andra personer än Per. För jag var trött på Per. Den födelsedagen kom alla mina kusiner med familjer. Förutom Kurt och Maria. Men Rosmarie var där. Det måste vara sista gången jag träffade så många av mina kusiner samtidigt. Jag minns att det var snö ute. Och att jag, David och Anders hade kul med våran sparksläde utanför. Anders kunde vara rätt rolig ibland. Fast han kunde bli sur också. Jag minns en gång i tonåren när vi var på Styrsö. Så ville Anders sparka fotboll mot både mig och David samtidigt. Först var han lite kaxig och sa att han kunde klå oss båda. Men när han förlorade så blev han sur. Och David sa efteråt, klart han inte kan vinna mot 2. Det var ju väntat, typ. Jag fick också filmen Det våras för Hitler. Och första gången jag såg den tyckte jag inte den var fullt lika rolig som andra Mel Brooks-filmer. Men senare ändrade jag åsikt. Nu tycker jag det är hans bästa komedi. Mina favoritkakor är chokladbiskvier. Så mamma brukade göra dem till min födelsedag. Jag ser att hon också lagt en dumlekaka och smörgås med räksallad på brickan. Jag med fjärrkontrollen igen. Här med. Det här är i Joels rum. Han hade fått domino-rally på jul. Tänk att du sitter som en åsnare. Ja, vad är det? Inte långt efter min födelsedag, ungefär samtidigt som pappa hade slutat fiska och börjat arbeta på älvtank, fick vi reda på att farmor, Elsebritt, hade fått cancer i bukspottkörteln och prognosen såg inte bra ut. Hon blev snabbt sämre och dog redan i maj samma vår, vid 68 års ålder. Det här fotot är från Sofias födelsedag i mars, när vi besökte farmor och farfar på Styrsö. Och jag tror det är sista fotot vi har på Elsebritt. Här är jag, Joel, David, Sofia och Olof på utsidan. Det verkar som vi firade påsk i Tranemo det året. Farmor och farfar är inte med på kort där. Jag minns att jag hade den orangea tröjan på konfirmationslägret. Just det, konfirmationen. Jag minns mer av konfirmationen än skolan den våren. Konfirmationsträffarna var på onsdagskvällar. Men på söndagarna skulle vi också gå på gudstjänsten. Vilket många av oss tyckte var trist. Våra konfirmandledare var Peter Jakobsson, numera Peter Ljungqvist, och Ragnar Kristensson som var en äldre pastor. Ni har sett honom tidigare när min gamla mormor Hulda fyllde 94 år. Han var bror till Ulla-Britt Antonsson som vi hade som klassföreståndare i mellanstadiet. Han var även med lite i Kristdemokraten på Donsinslaget 94. Många värderingsgrunder är samma. Och det underlättar ju många gånger i ett samhälle. Sedan var ungdomsledaren Per Barkman också där som konfirmandledare rätt ofta. Och mammas yngre kusin Ylva Kristensson. Det var hon jag satt i knät på ett foto från 83. Det jag minns att de tog upp var att det var lättare att vara kristen i Amerika än i Sverige. Vilket jag redan hade märkt av när vi började högstadiet.
Jag tror inte vi förstod hur död kristendomen i själva verket var. Per Barkman frågade oss vad vi skulle göra om det var krig och en främmande soldat rusar in i vårt hem och är på väg att skjuta ihjäl någon i vår familj. Jag minns inte om den situationsfrågeställningen var menad att ha något rätt svar. De sa också att om något i Bibeln var svårt att köpa, till exempel berättelsen om Noas ark, så är det inte nödvändigt att tro på det. Det viktigaste var Jesus, hans liv och att han är Guds son. Och det förvånade mig lite grann, för jag tyckte det borde räcka med Gud. Bibeln var varken kul eller lätt att läsa. Den väckte mer frustration och frågetecken än något som var lätt att svälja. Även i Nya testamentet som vi mest fokuserade på. Anledningen till att jag trodde på Gud då hade egentligen inget med Bibeln att göra. Det hade att göra med kulturen jag var uppväxt i och det vackra i naturen. Den svårbegripliga komplexiteten i naturen. Men att tro på Gud var inte bara någon bekväm snuttefilt eller liknande. Det kunde vara lite obekvämt och skrämmande, för det innebar att man alltid kände sig bevakad. Idén med ett himmelrike efter döden var inte heller nödvändigtvis något bekvämt. För även om det var positivt att vänta sig något mer efter döden, så var det bara en kortsiktig tröst som inte gav något svar på hur människor skulle kunna existera på en och samma oföränderliga plats i resten av evigheten utan att bli galna av tristess eller av varandra. All tristess man kände bara av att sitta med gamla människor i kyrkan eller konflikter man hade med jämnåriga verkar inte ha någon lösning, även om alla placerades i himlen. Bara tanken på att man aldrig skulle kunna försvinna, alltid existera i himlen för evigt, gav mig faktiskt ångest. Som att befinna sig i ett fängelse, oavsett hur bra det än skulle vara där. Så vad jag valde att göra var att helt enkelt inte försöka tänka på det för mycket. Och att inte läsa Bibeln. Eftersom det inte fanns någon befallning från Gud att man måste läsa Bibeln, så kände jag att det kanske var bättre att förbli okunnig. Det verkar inte vara en synd att vara okunnig. Så det var lite grann min attityd kring det hela just då. Som tonåring hade jag dessutom en massa andra intressen och saker att tänka på. Jag började umgås mer med Samuel och de andra i min gamla klass den våren. De hittade snabbt en moped i våran källare som pappa hade köpt 1981 av en arbetskamrat till Jalle för att kunna köra över till fiskebåten på Styrsö. En blå Sundap eller Syndap. Och de sa att jag måste börja köra den. Jag var som sagt inte intresserad i mopeder, men eftersom de andra körde moppe så tänkte jag att det var lika bra att försöka hänga på. Så pappa lät oss prova den. Jag minns att det var lite omständigt, för om mopeden inte används på några timmar behövde man först trycka ner en liten knapp inuti som ökade bensinflödet för att få igång den. Sedan behövde man låta den börja på tomgång och öka gasen långsamt i början, annars stängde den bara av. Och nyckeln måste tryckas ner innan den vrids om. Jag var alltid rädd att jag skulle råka bryta av nyckeln om jag råkade vrida utan att trycka ner den. Kent hade tappat bort reservnyckeln så vi hade bara en nyckel. Ofta behövde man använda bromsen i fotpedalen då handbromsen var ganska svag och kunde inte tvärstoppa. Men fotpedalen behövde man sedan dra upp med foten efteråt så den inte stod rakt i marken. Den fälldes inte upp automatiskt. Modellen är från Tyskland och hade en örnsymbol på tanken, så elever kallade den för en Hitlermoped. Men jag ville få igång ett filmprojekt, så jag föreslog en testfilm med mopederna någon dag där i början av mars. Samuel, Johannes, Jonny och Robert Jönsson var med den gången. Samuel kör Sundapen där.
Jag lät dem mest göra vad de ville, för målet var inte att göra något bra med den testfilmen. Jag ville bara få dem att vänja sig lite vid idén att göra filmer och att ha något att testa ljudmixen med. Jag undrade alltid hur Johannes vågade köra så nära bergskanten där. Jag minns att några dagar senare, när jag försökte lära mig köra Sundupen och Samuel satt bakom, när vi kom ner till hamnen så råkade jag köra in i en mur så att däcket gick sönder, och det tog en vecka eller 2 innan pappa fixade det. När Samuel såg att jag var på väg mot muren så hoppade han av och sprang bredvid och försökte stänga av nyckeln, vilket distraherade mig så jag glömde bort hur man bromsar. Eftersom jag inte längre gjorde filmer så hade jag börjat spela tv-spel igen. Jag hade en ny uppskattning för spelet Metroid, så jag har redan pratat om i 1990-delen. Men jag köpte inga nya spel. Jag spelade mest de jag redan hade. Jag kollade även mer på film än tidigare. Det här var första året jag började köpa filmer på video själv. På sportlovet frågade mamma spontant om vi kände för att åka in på bio. Och efteråt besökte vi en stor videobutik i Göteborg som hette Melody Line. Där jag köpte Tillbaka till framtiden del 2 och 3. Så att jag hade hela trilogin. Det kan ha varit första gången jag besökte den butiken. Sedan åkte jag dit själv flera gånger under 96 och 97. Då jag såg att de hade allt möjligt. Bland annat importerade Red Dwarf-avsnitt utan svensk textning. Jag ville se den serien igen för jag hade inte sett alla avsnitt på tv. Det var först 2002 eller 2003 som jag fick tag i alla Red Dwarf-avsnitt genom att ladda ner dem på nätet. Innan internet och DVD kunde det vara väldigt svårt att få tag i tv-serier om de inte gick i repris på tv. En annan film jag minns från den våren är Avgrunden, som jag lånade av Therese Olsson. Jag hade sett den på tv något år tidigare och tyckte den var rätt bra. Allan Silvestri, som gjorde musiken till Tillbaka till framtiden, gjorde också musiken till Avgrunden. Jag gillade att lyssna på filmmusik här och köpte några CD-skivor med filmmusik det året. I skolan den våren minns jag inte mycket. Jag tror vi gjorde ansiktsavgjutningar i bilden. Det här är mitt 15-åriga ansikte. Jag minns att det var obekvämt att ligga med vaselin över ansiktet. Och som vanligt på vårterminen var det dags att prya på en arbetsplats igen. Den våren pryade jag med Thomas Larsson Byggservice i 2 veckor. De hade en liten verkstad som vi träffades i varje morgon. Men under själva arbetet besökte vi olika hus på Dons och Styrse för att snickra. Jag körde till och med flakmoped sista dagen för att leverera brädor från verkstaden till hamnen. Jag minns att det var härligt solväder den dagen. Och att jag satt på nedre taket till Svantesaffären och hamrade när det kändes som våren hade kommit. När det blev varmare ute ville jag försöka göra en längre film med mina kompisar. En film jag hade velat göra ända sedan hösten 95 var Oljan checkar in. En slags Die Hard-liknande actionfilm som jag och Per började konceptualisera då, men som aldrig blev av. Så jag berättade om i förra delen. Av alla idéer jag hade haft fram till dess kändes det som det var den mest passande filmen att göra med Samuel och de andra. Just då umgick Samuel rätt mycket med Levi, Johannes, Olof Jonsson, Robert Jönsson och Adam Fager. Så det blev att jag också träffade dem rätt mycket. Jag minns att Olof Jonsson och Levi var ganska intresserade i början. Särskilt Olof Jonsson. Han var den enda som tog det seriöst. Jag minns att jag filmade en test med Olof och Levi en kväll för att se hur mycket som syns i mörker på video. Jag tänkte använda tomtebloss som specialeffekter för automatvapen, så jag ville testa det också. Jag hade tänkt att Levi skulle vara huvudpersonen. Akta nu då! Det jag filmar. Shit man! Kom in här! Shit! I can't see anything!
Wow! Det såg asgrymt ut. Det... Wow! Adam Fager var med den gången också, men han syns knappt. Adam var Levis kompis och hade Down syndrom. Ni kanske märker att titeldesignen är inspirerad av Tillbaka till framtiden. Hotelllyx. Robert. Ja. Samuel syns i fönstret. Vi spelar in detta på 3 platser. Rederi Tärntank i hamnen, hyreshuset nära Johannes och i Missionskyrkan. De borde vara här nu. Eller vad säger ni gubbar? Där är vi i Missionskyrkan. I rummet vi brukade sitta och ha konfirmationsläsning på onsdagskvällar. Vad var det för affär ni ville diskutera? Jag skulle vilja köpa ett stycke mark. Och det här borde räcka. Vilket område då? Landstycket 380. Men det ligger ju min lyxhotellkedja. Hör i min mark! Ja, vi bor på det hotellet. Och det ser mycket lovande ut. Det ser mycket lovande ut, skulle jag säga. Varför filmade jag inte om den scenen? Vi återkommer. Räkna med det. Det är Anders Bergman med skägget som går bredvid Olof. Han var med också första dagen. Men när vi fortsatte nästa dag så fick vi inte tag i honom. Så Levi stod in med skägget tillfälligt. Nej, det går inte. De är på väg till ledarskejken där. Jag vet inte varför det här intro tog 2 dagar att göra. Men med fler personer inblandade blev det svårare att vara effektiv. Plus att någon kanske tröttnade och gick hem om de inte medverkade i en scen. Så när vi behövde den personen i en kommande scen var vi tvungna att pausa projektet. Även om de inte var lika tramsiga som Per kunde vara så kunde de också flamsa runt och göra störande saker. Jag minns till exempel att Johannes flera gånger gick fram till kameran när den inte användes och gjorde så här. Asjobbig. Jag fattade inte vad han höll på med. Jag tänkte, är det så här de här idioterna roar sig? Efter 2 dagar av filmande var det svårt att hålla igång intresset. Så filmen blev inte längre än introt. Det kanske hade varit smartare att börja med scener som krävde färre personer. Och som var mer actionfyllda och intressanta att göra. Men jag var van att göra filmer i kronologisk ordning och gillade inte att klippa för mycket analogt. Och dessutom var det inte alltid möjligt att filma med bara 1 eller 2 personer. Eftersom Samuel och de andra ofta umgicks med fler personer samtidigt. Det var mer gruppumgänge med dem än vad jag var van vid. Samuel hade väldigt många folk omkring sig. Folk kom och gick hur som helst hos honom. Och han verkade inte bry sig. Så jag visste inte hur jag skulle få dem att vilja göra något kreativt. Som till exempel ett filmprojekt. För de var inte särskilt intelligenta eller idédrivna. Per var mer intelligent. Trots hans tramsighet. Så frustrationen med mina övriga kompisar kom bara att växa. Och jag började känna av att jag var annorlunda från de andra. Det började redan med konfirmationsfotot som vi tog den våren.
Ni kanske märker en viss skillnad på mig jämfört med de andra killarna i konfirmationsgruppen. Jag har kort hår medan alla de andra har mer eller mindre samma hårlängd och mittbena. Och det visuella intrycket, tillsammans med faktumet att alla killarna var intresserade av mopeder utom jag, gav väldigt starkt intrycket att alla andra var konformister med samma begränsade mentalitet och intressen. Så det sög och var ganska deprimerande att upptäcka. Som sagt, Josefin Sjöberg från Vrånge och Pontus Johansson från Asprö konfirmerades med oss Dunsebor. Jag tror Pontus konfirmerades på Dunse för han var kompis med Anders Bergman. De körde moped och drack mycket tillsammans vad jag hörde. Anders var lite grann den manliga motsvarigheten till en dum blondin. Han var lite clownig så här. Och jag hörde att han var berusad när han var i skolan i 9:an en gång. Jag minns också att Anders Bergman inte satt med oss andra konfirmander i kyrkan vid något tillfälle. Han satt på läktaren med sina föräldrar när vi satt där nere. Jag undrade varför han gjorde det. Sedan skulle vi vara konfirmationsläger några dagar på Sjöviksgården vid Mjörn in i landet utanför Alingsås tillsammans med konfirmander från andra ställen. Och det var samma vecka som Elsebritt skulle begravas, så jag var inte med på hennes begravning. Det här är enda fotot jag har från konfirmationslägret. Jag fick det från Anna Bergman. Man ser att Samuel också har en kamera, men han hittar inte sina foton. Första dagen radades alla konfirmander upp och hamnade slumpmässigt ihop med någon från ett annat ställe som vi fick introducera oss för. Och jag hamnade med någon mörkhårig tjej. Jag minns att jag var väldigt obekväm just då, för mitt ena öga var rött och lite blodsprängt i ögonvitan. Tyvärr får jag ibland blodsprängda ögon även idag. Något som alltid har stört mig. Jag vet inte var det kommer ifrån eller när det började. Första gången jag la märke till det var under en orientering utomhus i början av 7:an. Jag hade börjat använda hårgelé den hösten för att få upp luggen lite. Men under orienteringen så regnade det och då kändes det som hårgelén rann ner i ögonen på mig. Det kan ha varit min inbildning, men på den tiden trodde jag att det var det som satte igång mina röda ögon. Jag minns också att Johnny hade stukat fingret eller något och hade bandage. Och när han tog av bandaget på lägret så blev han rädd att fingret hade börjat ruttna eller något. Så han var lite nojig på lägret. Jag minns också på morgonen när konfirmandledarna kom in och spelade musik högt så här: Gyllene morgon! Det var lite jobbigt att behöva gå upp så tidigt. Och jag blev kär i en tjej som var med på lägret där. Men jag vet inte vad hon hette för jag pratade aldrig med henne. Det var inte den tjejen jag blev ihopparad med första dagen. Det var en annan tjej med kastanjebrunt hår. Hon påminde lite om Josefin Sjöberg fast hade mer lantliga kläder och en söt håruppsättning jag inte hade sett på tjejer tidigare. Hon hade också en charmig dialekt med en väldigt ljus och rar röst. Väldigt flickig. Det var rätt jobbigt att bli förälskad för jag kunde typ inte tänka på något annat. Jag minns att jag försökte rita av henne i smyg eftersom jag inte hade någon kamera. Men det är väldigt svårt att rita av någon i smyg och utan riktiga pennor och papper. Så det gick liksom inte. På det konfirmationslägret så minns jag att Per Barkman, han hade varit på ett bröllop med några släktingar till Per Fager. Per Barkman hade gjort bort sig på något sätt på det här bröllopet. Där han försökt berätta som en rolig anekdot hur ett samlag gick till förr i tiden eller något sånt där. Och någon gammal gubbe hade gått fram till honom efter bröllopet och sagt det där var inte roligt. Per gillade inte Per Barkman. Men det här fick jag reda på senare. Vi på lägret visste inte om detta. Så när Per Barkman kom tillbaka till konfirmandlägret sista kvällen där så var han inte på så bra humör. Och den sista kvällen där var vi uppe länge in på morgonen. Och jag var också uppe väldigt länge för jag ville hitta den där tjejen som jag visste fortfarande var uppe och besökte några killar i en stuga. Vi bodde i små gula stugor. Så jag väntade på att hon skulle komma ut därifrån eller kanske springa på henne eller någonting. Jag vet inte, men jag ville inte heller gå och lägga mig. Men Magnus gick till den stugan där Per Barkman bodde och knackade på och skrek och sjöng Gyllene morgon! Och det var typ klockan 1 eller 2 på morgonen och Per Barkman blev rasande och sa till Magnus att ska ni hålla på så kan ni lika gärna åka hem.
Och Magnus blev sur typ och gjorde precis som han sa och sa till flera av oss att nu åker vi hem typ bara. Han sa åt oss att gå hem, nu åker vi hem typ. För att ge igen eller sådär. Så de gick till en busstation och så därifrån lyckades de ta sig hem. Så att av alla konfirmandkillarna från Nonsö så var det bara jag, Emil och Daniel Olsson som var kvar sista dagen. För jag ville inte följa med dem. Jag ville stanna för att jag ville se den här tjejen lite mer. Och den sista dagen så fick vi säga hej då till alla konfirmander som hade varit där. Så alla killarna skakade hand med varandra. Och med tjejerna så fick vi krama om dem. Så jag fick krama om den här tjejen som jag var förälskad i. Men hon visste inte om att jag var förälskad i henne liksom. Sedan skulle vi ha konfirmationsredovisning i Missionskyrkan innan avslutningen, där alla konfirmanders närmaste familjer var inbjudna. Så innan redovisningen blev vi indelade i 3 grupper som fick varsitt tema att redovisa. Och eftersom flickorna ofta tog på sig uppgifter så hoppades jag på att hamna i en grupp med någon av dem och låta dem fixa det hela. Men jag hamnade i grupp 1 med Samuel, Jonny och Johannes. Och jag insåg att med de här 3 idioterna så var det upp till mig att hitta på något. Jag tror att temat vi fick var Gamla testamentet. Och jag kom på idén att göra det till en frågelek, Jeopardy. Så jag skötte det hela med lite hjälp från Samuel. Vi hade inte övat innan eller någonting. Förr, eller för några år sedan, så var det så att då radade man ofta upp konfirmanderna så här på stolar och så stod pastorn i full mundering. Och så fick de frågor. Och för riktigt länge sedan så var frågorna oförberedda. Så att då skulle man verkligen kunna allting. Men sen blev det lite... Hej och välkomna till Jeopardy! Ikväll har vi med oss Egon, Rudolf och förra veckans stormästare, Göran! Hur mycket var ni med förra veckan? 50 000! Måste vara rekord. Och vad har ni för jobb? Jag jobbar som jag har eget företag som gör klubbar. Vad sysslar ni med på fritiden? Jag kör motorcykel. Vi går över till Rudolf. Vad arbetar ni med? Jag arbetar på styrselsen. Vad har ni för fritidsintresse? Fiske. Fiske. Gå över till Egon. Vad jobbar ni med? Skor. Vad för slags skor? Vagabond. Och vad gör ni på fritiden? Då spelar jag golf. Ja, då kör vi igång med en ny omgång. Och dagens ämne är Bibeln, skapelsen, syndafallet och Gamla testamentet. Saligt, så är det jag som ger svaren och ni som ställer frågorna. Då vill skolmästaren börja. Bibeln undrar. Skapelsen, syndafallet, patriarkerna, Jesus. Rudolf. Vad är Guds frälsningsplan? Ja, riktigt. Vi fortsätter. Gamla testamentet 500. Gamla testamentet 500. Jag är. Ja. Vad är Guds namn? Ja, riktigt. Välkommen in i spelet. Skapelsen 300. Skapelsen 300. Råda och förvalta. Vad är människans uppgift i
Jag hade glömt att kryssa för frågorna de valt, så jag visste inte vilka frågor som var kvar. Så jag bara kryssade för flera på random. Bibeln 500. Bibeln 500. Guds ord inspirerad av Gud. Tiden har gått ut. Vad är Bibeln? Ja, fortsätt. Bibeln 100. Ja, det har vi haft. Bibeln 200. Bibeln 200. 66 böcker. Igång. Vilka är det? Vad är Bibelns alla böcker? Ja, riktigt. Skapelsen 300. Skapelsen 300. Råda och förvalta. Den frågan hade vi haft. Skapelsen 500. Skapelsen 500. Det är dubbelchans. Och det är Bibeln. Den andra om nu. Gud älskar oss. Gärna. Nej. Det skulle vara, vad är Bibelns viktigaste budskap? Ni förlorar 500. Syndafall 500. Syndafall. Se om här. Ja, då är vi färdiga. Nu kommer sista frågan. Och det är skapelsen. Beskriv illustrationen om bron. Ni har några sekunder från och med nu. Här är först människan och Jesus tillsammans. Sedan skiljs de åt och då och satsar 500. Du har bara 400. Jag hittade bara på 400 där. Jag höll inte reda på hur många poäng de hade. Först är människan och Jesus tillsammans och sedan skiljs de åt. Sedan bygger Jesus en bro och då får människan komma upp. Ja, det är riktigt. Du har 800 kronor. Då går vi till Göran. Göran, jag har 1000 kronor. Hur mycket har du satsat? 500. 500. Får jag se på... Jag hann inte skriva färdigt. Ja, då ryker 500 kronor. Du ligger på 500 kronor. Då leder Rudolf med 800 kronor. Ja, igång. Här är Gud, första här. Eller, det är människan och Gud. Sen så splittras de. Sen så kommer Jesus och bygger en bro. Nu har jag satsat 800. 800. Och ni hade 800. Det blir 1600. Vi har en ny stormästare, Egon! När en grupp redovisade så väntade de andra två grupperna i varsitt rum. Så hade inte mina föräldrar videofilmat hade jag aldrig sett vad de andra gjorde för redovisningar. Ljusstake! Hej, vad vill du göra? Skit ur dig. Jo, men jag var på en skönhetssalong och gjorde ordning lite. Tjenare, får jag typ lyssna på min än? Visst, sätter jag mig. Du får en nyckel. Säger du, jag är Jesus. Jesus, vad är du för den? Jag är Jesus då, typ Guds son. Roligt skämt. Det är rätt roligt du. Och du är Jesus, vad gör du här? Ska inte du vara i himlen? Jo, men det var liksom så då att farsan, Gud du vet, han ville att jag skulle komma ner till jorden ett tag för att försöka omvända lite människor. Som ni kanske vet så är ju jorden liksom ballat ur lite då. Grodor! Du menar att du ska tro på de där budna som du har farsitat på då i himlen? De konfirmandkamraterna som inte hade en videokamera i familjen har nog fortfarande aldrig sett vad de andra gjorde.
Jag vet bara att Johannes, Anders och Samuels pappa också hade videokameror. Men jag tror inte att de har kollat mycket på det materialet de har filmat. Jag minns att jag frågade Johannes en gång. Har inte din pappa något material typ som är lite roligt? Och så sa han bara nej. Det var nog inte ofta folk kollade på den typen av videofilmer. Just för att man måste spela upp kamerafilmmaterialet i kameran. Anders pappa Torvald är den enda som jag har frågat. Eftersom jag såg att han hade videokamera på fotografier från Londonresan 94. Och vi har ingen film från Londonresan. Men han hittade inte filmerna. Sist du är, vad kommer då? Jo, det var så typ att jag liksom skulle försöka upprätta relationer mellan människan och Gud. Okej, jag förstår, men vad betyder egentligen det där ordet? Det är väldigt klart inte gudligt, men det är ett ord. Jag skulle vilja veta vad det betyder. Apostel, vad betyder det? Det betyder sändebud då. Det är du som har skrivit Bibeln, va? Varför har du det? Nej, det är inte jag som skriver Bibeln då, va? Men det är ju, hela är ju typ Guds ord inspirerat av Gud. Ja, jag har läst Bibeln några gånger, den är rätt så häftig. Särskilt de här liknelserna, vad tjuven är liknelser. Jo, det är en berättelse ur vardagen då, va? Fast med typ ett förklätt budskap. Hej Jesus, nu ska jag sätta dig på plats. Du vet det där dubbla kärleksbudet, kan du säga det? Du ska älska Herren din Gud med hela ditt hjärta, med hela din själ och med hela ditt förstånd. Och älska din nästa så som dig själv. Jobbigt är priserna, men du är suverän. Men när jag såg de andra gruppernas redovisningar på film efteråt så var jag glad att jag inte hamnade i tjejernas grupper trots allt. Killarna i Fridas grupp verkade särskilt obekväma och nerviga. Det märktes att Frida hade styrt allt i den gruppen. Jag önskar pappa hade zoomat fram på de här, för man ser dem knappt från det avståndet. Särskilt eftersom det är enda gången jag har folk som Josefin, Frida och Pontus på film. Närbilder skulle dessutom förbättra en del av det starka motljuset från fönstren i bakgrunden. Vad behöver man göra för att bli frälst då? Man behöver typ bara tro på mig och ta emot frälsningen. Men sist du var på jorden så sa du följ mig till lärjungarna. Vad menar du med det då? Jag menar typ att det skulle bli mina lärjungar, att det skulle vara mina medarbetare. Asfränt! Och nu vill jag liksom då att typ, ni ska följa mig, att ni ska bli mina medarbetare och hjälpa mig att omvända lite människor. Nej, jag tror det. Jag vet. Ja, det gör faktiskt jag med. Ascoolt, vi följer dig Jesus. Och efter dopet kan frivilliga få ta nattvarden. Och vi ska predika och be lite också. Men döper jag dig Gösta i Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Men vad gör ni för något? Prästen döper barnet. Man kan döpas både som barn och som vuxen. När man döps som vuxen så upprättar man ett nytt liv med Gud. Man dör vid döds uppstår. Det vet vilken människa som helst, eller? Anna Bergman har helt klart skrivit den här redovisningen, som jag är glad att jag inte var med i. Hon hade haft en tävlan med Frida om sånt här sedan roliga timmar på mellanstadiet. Jag tror jag nämnde det. Åt mig har getts all makt i himmel och på jorden. Och därför utgör alla folk till Hallå, vad är alla människor här? Hallå, är det bäst eller? Hallå? Nej, det är gudstjänsten. Vad är det för något? Det är att möta Gud inom predikan och sånt. Jag ska fortsätta på dopfall. Och därför utgör alla folk till lärjungar. Döper i Fadern, Sonen och den helige Andens namn. Jesu Kristi blod för dig utgjutet. Jesu Kristi blod för dig utgjutet. Du ska inte dricka dig full, utan du ska äta Jesu kropp och dricka Jesu blod för att komma ihåg honom. Du ska inte dricka dig full. Ja, det kom ju från rätt käft. Drack inte hans mamma också en del? Hon och Torvald skilde sig. Man ska ta emot Jesus som helig ande. Vem är anden då? Det är den tredje personen i Gud. Han hjälper och vägleder oss. Aha!
Nu ska vi läsa den bön som Gud har gett oss, vår Fader. Den står längst bak i psalmboken. Daniel är ganska bra som pastor. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn helgas. Låt ditt rike komma. Ära dig, amen. Det var mycket tack vare att jag hade gjort filmer med Per som jag var uppe i det här underhållande och kunde göra den här Jeopardy på det sättet. Eftersom det var en del småbröder i publiken, till exempel Johannes lillebror och min egen lillebror och sådär, så tog de inspiration och gjorde liknande grejer några år senare. Men då blev det inte längre någon som gjorde de här mer allvarligare redovisningarna som Frida och Anna konstruerade. Varje grupp gjorde någon typ av frågelek eller liknande, och det var lite trist. Tacksam för att som du tog, du min Herre, frälsar konung. Mitt hjärta gläds när du kallar mig din. Var finns en plats så underbar som i din mun? Sedan under själva konfirmationsavslutningen blev jag och Josefin intervjuade inför församlingen av Per Barkman om året som gått. Jag tror han valde mig just på grund av min redovisning, men jag var mer tystlåten under den intervjun. Jag borde tackat nej och låtit någon annan bli intervjuad. Sedan var det dags för knäfall och ledarnas handpåläggning med bön för oss. Ursprungligen verkar syftet med konfirmation ha varit att ge unga människor andens gåva, att döpa oss med ande, men detta reflekterades inte i den bön de gav oss. Exakt vad helig ande är brukar kristna inte riktigt begripa, så bönen hade inte mycket med helig anden att göra. Som konfirmationspresent fick jag en ny klocka och ett halsband med kristet kors. En del personer, som Jonny, ville ha och fick en torshammare istället för ett kors. Men jag bar aldrig det halsbandet, för jag gillade inte att bära accessoarer som halsband. Sedan ville jag inte heller bli identifierad som kristen när jag började gymnasiet och liknande, då kristendom inte var särskilt populärt. Och samtidigt kände jag mig inte som en tillräckligt insatt kristen för att förtjäna att bära den. Ylva Kristensson kom på mitt konfirmationskalas efteråt, eftersom hon är ganska nära släkt med mig. De andra killarna var typ avundsjuka, för de tyckte hon var het. Hans och Mona kom säkert också, hennes föräldrar. Familjen Andersson var där. Jag minns att jag fick en liten bok av Torbjörn som argumenterade för kristen tro. Jag har några svartvita konfirmationskort av Samuel Levi och Josefin Sjöberg som jag måste fått från dem. Jag har även kort på Jonas Nilsson och Daniel Christiansen som konfirmerades på Styrsö. Men jag har inga sådana här svartvita foton på mig vad jag kan hitta. Så jag undrar om jag bytte kort med dem eller om de bara delade ut till folk som ville ha. Även om konfirmationen var slut så fortsatte skolan 2 veckor till.
Och en sak i 8 som jag inte hade tid att nämna i förra delen var att jag hade en underlig mardröm en natt. Jag drömde att jag var en kostymklädd hypnotisör som jobbade i en kontorsbyggnad någonstans i stan. Och människorna jag hypnotiserade berättade alltid vad de hatade under hypnosen. En hatade blommor. Och när han sa det så kom väggarna in och slukade alla blommor som fanns i byggnaden. Väggarna var levande på något sätt och slukade det som den hypnotiserade personen hatade. I slutet av drömmen så fick jag hypnotisera mig själv av någon anledning. Och då under hypnosen sa jag att jag hatar människor. Väggarna kom in för att sluka alla som fanns i byggnaden. Det var så läskigt att jag vaknade. Men var det här bara en mardröm för mardröms skull? Eller försökte mitt undermedvetna berätta något för mig? Just då avfärdade jag det mest som en lustig dröm med ett lite chockerande slut. Men 2 saker från drömmen satte sig ändå i minnet. Att jag var en slags psykolog som analyserade människor. Och att jag hade en mörk sida som av någon anledning hatade människor. Min lillebror hade också haft en dröm hösten innan som han berättade för mig. Där jag körde ner hans kompisar i en köttmaskin. Att en del tycker jag verkar farlig eller blir skrämda av mig är ett annat tema som då och då återkommit i mitt liv. Och som började bli mer vanligt när jag kom in i tonåren. Min lillebror hade börjat ogilla mig här. Han utvecklade ett förakt för mig när han kom in i tonåren. Delvis hade det nog att göra med typiska syskonbråk många syskon går igenom. Men jag kände också av väldigt starkt att han hade någon slags fördomar om mig som ökade hans förakt mot mig. Jag störde mig ofta på min lillebror, på hans omogenhet och att han alltid drog hem en massa kompisar som tog upp huset när våra föräldrar var bortresta. När jag sa till honom att något han gjorde var till besvär fick jag bara en omogen kommentar tillbaka. Till exempel, aha, tråkigt för dig. Jag ville döda honom. Vi hade nästan inget gemensamt, så osämja verkade oundvikligt. Relaterad med den här drömmen jag hade och den allmänna frustrationen jag hade haft med människor var att jag inte saknade min farmor efter att hon dött. För mig kändes det till och med lite skönt att hon var borta. För det innebar en tråkig släkting mindre att behöva träffa. Det är inte något jag gillar att medge då hon var min farmor. Men det är viktigt för berättelsen att jag nämner det. På den tiden spekulerade jag till och med att Gud kanske tagit bort henne från jordelivet lite tidigare för att hon var för tråkig. Eftersom Gud måste ha gjort det av någon logisk anledning. Jag hängde dock en hel del med mina kompisar den sommaren. Så min frustration var fortfarande ganska mild. Jag minns att jag designade silhuetten av ett dinosaurieskelett åt Johnny som han skulle måla på sin MT. När Johnny hade trimmat sin MT körde han runt mig och Samuel på den en kväll, runt Styrsa och Domsö. Och vi smög även på folk vi såg och var uppe till det började ljusna på morgonen. Sommarnattskänslan är alltid lite speciell och jag minns den särskilt här. När man vände blicken norrut mot stan på natten såg man den blinkande masten eller tv-tornet eller vad det är. Jag smög runt en gång med Johnny och Berra, Anders Bergman. Men mest minns jag att jag smög runt med Samuel. Jag och Samuel hoppade in och gömde oss bakom buskarna utanför Cecilias hus när det var ungdomar med mopeder som skulle leta granar till påskfyren eller något. Så det var nog tidigare på våren eller kanske något år tidigare. Jag minns att den här sommaren klättrade jag och Samuel in genom ett fönster till Therese Olssons hus och typ överraskade henne. Och sent en kväll skulle Samuel smygtitta på Fridas och Olofs stora syster Ingrid när hon gick och la sig. Det var ett berg utanför Ingrids rum som han la sig på och skulle vänta tills hon gick och la sig i hopp om att få se hennes kropp. Och jag tänkte att här orkar inte jag sitta och vänta. Det kan dröja över en timme innan hon går och lägger sig liksom. Vi kommer aldrig komma hem. Men eftersom Samuel skjutsade runt mig på sin MT och hade stannat där så kunde jag inte göra mycket annat än att vänta. Eller gå hem till fots. Jag gick dit nyligen för att fotografera berget vi låg på. Men jag hittar inget berg där. Förmodligen har det berget sprängts bort för att göra plats åt granntomten. Frida och Olofs hus är också dolt bakom en massa träd jag inte minns. Jag hade svårt att känna igen huset. När vi låg där och väntade så sa Samuel åt mig att jag inte fick säga något om detta till Olof. Men jag tvivlar på att Olof skulle bry sig om han smygtittade på en av hans stora systrar. Hur som helst så tog det tack och lov inte för lång tid innan hon gick och la sig.
Samuel fick dock inte se något för hon hade nattlinnet på sig och drog ner gardinerna direkt. Sedan ville Samuel kolla om Yvonne fortfarande var uppe. Kedjan på moppen hade hoppat av en kväll när jag var ute och körde. Så hemma efter skolavslutningen lärde jag mig hur man fixar kedjan på moppen om den hoppar av. Den kvällen var det någon stor fest ute på Styrsö Sundkälla. Och jag var lite nyfiken på att gå dit. Men jag var också rätt blyg och höll avstånd och smög mig fram för att kolla läget. Jag vet inte varför jag inte hängde med några kompisar den kvällen och åkte dit med dem. Men de kanske var ute så att jag inte fick tag i dem. Vi hade inga mobiler på den tiden. Så jag körde över till Styrsö själv rätt sent med mopeden. Men ställde den nära Styrsöskolan innan jag gick till Sundkälla. Och så gick jag på den långa stigen mellan träden innan man kommer fram till Sundkälla som är uppåt ute vid bergen på Styrsö. Medan det börjar mörkna. Och när jag gick där helt själv så hörde jag en lastmoped komma bakom mig. Så jag hoppade in i skogen för att gömma mig så att ingen skulle se mig. Och så stannade lastmopeden. Och så såg jag att det var Johannes och Samuel och några till som jag kände. Och Johannes kom rakt mot mig. Så jag tänkte, okej, de har ju sett mig liksom. Så jag bara gick fram och sa, hallå typ. Och Johannes bara kollade upp mot mig och blev livrädd. För han skulle liksom, de hade stannat för att han skulle gå och kissa i skogen. Så han undrade vad jag gjorde, kom ut ur skogen. Jag var liksom inte ens på stigen. Så de trodde jag var liksom så här konstig. Och Samuel sa alltid efteråt att du är sjuk, du är den enda som har skrämt Johannes. Vad gjorde du ensam i skogen på natten? Men jag var inte ute i skogen. Jag gick på den här stigen och var för blyg för att gå till den här festen. Så jag hade hoppat in liksom i skogen. Jag kunde tycka det var väldigt svårt att prata och möta folk jag inte kände så väl. En gång hade jag klättrat upp och satt mig under bron. Och efter en stund körde Samuel förbi och såg mig sitta där själv. Då kallade han mig för en eremit som satt på en eremitklyfta. Eremitklyftan började vi kalla det istället. Jag och Samuel satt där ibland båda två och typ kollade på folk som körde förbi nedanför och sådär. Det brukade alltid vara några som körde förbi. Och på kvällarna så här, när det varit någon fest på Styrsö, så kunde jag sitta där och kolla vilka som kom typ. Men jag kunde tycka det var skönt att fly undan folk under perioder. Ibland kollade jag fortfarande på gamla Ankliv-avsnitt vi hade inspelade på video. Bra försök Joakim! Riktigt bra! Okej, grupp blå börja. Oj då! Fler som vill hälsa på. Det var en scen där farbror Joakim springer in i kassavalvet och stänger igen dörren för att få vara i fred. Som jag ofta hade i huvudet när jag själv ville vara i fred. Jag kunde identifiera mig med Joakim von Anka en del. Till exempel att jag tyckte det var roligare att jobba med saker och projekt än att slösa tid på familj och vänner. Enda skillnaden är att Joakim arbetade för pengar medan jag bara tyckte det var kul att vara kreativ. I likhet med Joakim ogillade jag också att spendera pengar i onödan och var väldigt sparsam. Fast i mitt fall var det mer logiskt, då jag aldrig haft mycket pengar och därför inte har råd att slösa. Den tredje likheten är att precis som Joakim brukar jag gå runt i cirklar i huset när jag grubblar på saker. Det sker nästan automatiskt utan att jag tänker på det. Men efter att ha varit för mig själv ett tag vill jag ofta ut i livet och uppleva saker. Särskilt när jag suttit inne och fantiserat och drömt om saker som ofta väcktes av att titta på film. Vissa projekt krävde även mer människor än bara jag för att kunna genomföras, såsom spelfilmer. Ibland gick jag ut själv på en promenad runt ön för att se om jag träffade på några som kanske kunde leda till något litet äventyr. En sommarkväll inte långt efter skolavslutningen gick jag förbi Dunse nya skola och träffade på Anders och Jonny. Och vi märkte att några okända tjejer i vår ålder bodde i vårt gamla klassrum närmast vägen. Jag har inget foto på det från innan skolan byggdes om, men man ser lite hur det såg ut i bakgrunden i tv-inslaget från 94 när de går förbi precis där jag råkade möta Anders och Jonny. Tjejerna hade inte sett oss så vi klättrade upp på berget bakom skolan. Och Anders och Jonny började kasta småsten på skolans fönster för att dra till sig tjejernas uppmärksamhet. Men jag tyckte det kändes lite löjligt. Jag ville gå fram och prata med dem.
Så när jag såg Samuel och Levi komma gående mot skolan så gick jag ner själv från berget och mötte dem. Sedan gick vi och snackade med tjejerna som var på konfirmationsläger på Donsö. Men oftast hände inget intressant när jag gick ut en promenad själv. Man måste följa med folk eller själv se till så att saker händer. Men hänger man med folk, särskilt en grupp med fler än 3 personer, så har man mindre att säga till om. Och om gänget inte gör något intressant så kan det lätt bli tråkigt. En gång den sommaren var vi på fest ute på Asprö. Efter ett tag kände jag att det var lite tråkigt. Men eftersom jag hade fått skjuts dit med båt så var jag fast där tills hela gänget lämnade ön med samma båt. Några andra tråkiga stunder var när Samuel och de andra hela tiden skulle köra moppe fram och tillbaka mellan Donsö och Styrsö. Och det var ett evigt tjatande om att jag skulle trimma min moppe för att hinna med. Och sedan satt de ofta hemma hos Samuel och spelade ett fotbollsspel på PC som hette FIFA. Jag tyckte det var astråkigt. När jag ville att vi skulle göra något annat så tyckte Samuel att jag klagade hela tiden. Och att jag påminde om Magnus som tydligen hade klagat på ett liknande sätt tidigare. Magnus var också lite enstörig av sig och var inte riktigt en del av gänget när jag umgicks med dem här. Jag kan tänka mig att han också tyckte de var tråkiga och hellre gjorde vad han ville på egen hand. Problemet var att i den här åldern börjar folk utveckla sina egna specialintressen. Några intresserar sig mest för fordon, andra för idrott, andra för datorer, andra för att springa på fester och så vidare. Innan, när alla var barn, så hade vi mer liknande intressen eftersom barn har mer lika och enkla intressen. Men tonåringar och vuxna är mer komplicerade och specialiserade. Jag har inget minne av att jag umgick särskilt mycket med Vrångeborna, Patriksson eller Per-Anders det här året. Jag umgicks mest med gamla Donsö-klasskamrater som jag konfirmerades med. Men det var ändå ingen tight grupp. För jag tror vi var för många självständiga individer. Det enda jag minns av Emil den sommaren är att jag lånade CD:n Songs in the Key of X av honom. Daniel var ibland med och ibland var vi även hos honom. Men han spelade också FIFA mycket. Anders umgicks mest med Pontus, så det var inte så ofta han var med. Så gruppen bestod mest av Samuel, Johannes, Levi och Jonny. Av tjejerna minns jag bara Anna Bergman, för vi var så på film och sen några kvällar. Jag minns att hon hade en massa planscher på killar i sitt rum. Sen var det folk från andra årsgrupper som ibland var med. Till exempel Olof Jonsson, Robert Jönsson och Adam Fager som jag redan har nämnt. Och ibland även Simon Gustafsson och Roine Wiberg från Per och Per-Anders årsgrupp. Fast jag hade inget bra intryck av Simon och Roine här. Jag var inte så förtjust i de två. Och ibland träffade vi också några av Styrsöborna som var ute och körde. Jag minns en gång när jag, Anders och Jonny mötte några Styrsöbor på bron. Bland annat Cecilia Boman, en tjej som var 1 år yngre än oss. Och hon sa något till mig men jag kunde inte höra vad. Jag vet inte om det var en massa mopeder igång eller om hon hade en svag, otydlig röst. Men även när jag frågade vad hon sa så kunde jag inte höra vad hon upprepade. Efteråt frågade jag Anders vad hon sa, men han hörde inte heller vad hon sa. Hon kanske bara kommenterade mina solglasögon som jag hade då. De såg lite speciella ut. Något filmprojekt med mina kompisar blev det inte den sommaren. Men jag och Samuel gjorde Kurtan och Arne igen, en sista gång. Arne är otroligt bra. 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 Arne är otroligt. Arne, hur många gånger har jag sett det? Det är min show. Arne, det är min show detta. Hur välkomna till Kurtan och Arne. Tala högre, Kurt. Tala högre. Jo. Var tyst med dig. Hur är det roligt med dig? Och vi har då en vän här. Han kallas Evert. Hur mår ni? Ja, bra. Men jag tänkte. Vi ska ta emot en hälsning till mig här. Och till Arne. Hur stänger vi? Ska du presentera Evert? Ja, Evert. Eller Evert. Hur mår du? Det kan du fordra du va? Ja. Och vi har lite fina brev här till den bästa Kurtan.
Här är det jag älskar att ha och visa upp för alla. Jag är Arne. Ta bort Arne ur filmkameran. Arne är otroligt. Ja, i lördags. Förra vinnaren i lördags. Jag har på min läskor. Här står det. Evert, det är du. Nej men. Sätt dig! Jag på den anfallen. Jag på den anfallen. Så måste jag Evert. Vad är Evert? Och så heter jag på korean igen. Samuel hade potential att bli komiker eller liknande om han haft lite mer driv och intresse i det. Gott! Här har han, vi ska efterlysa den mannen. Här ser ni? Den mannen är farlig. Han säger skit. Jag ser vad finger. Arne Nej! är otroligt bra. Nej, ta lugnt. Otroligt bra. Arne är otroligt bra. Nu är vi ner oss. Arne. Arne är otroligt bra. Arne är otroligt bra. Arne. Jag frågade Samuel om han inte ville göra en film. Han svarade jo, men något när vi inte bara går. Med hänvisning till det lilla vi gjorde på Oljan checkar in. Men han tyckte också att jag borde filma folk vanligt bara. Att fånga saker som händer i vardagen var något jag också var intresserad av. Så jag tog med videokameran när jag och Samuel gick runt ön en sväng. Se vad den räcker alltså. Nej. Jag filmar mitt sår bara. Jag filmar mitt sår. Vad säger du om det? Vad sa du? Att chansen är väldigt liten. Att han skulle tända på den medan vi går. Så filmar den här ute. Det filmar den här nu. Ja, det var ju väldigt mycket. Tack Emil. Det var Emil. Ja. Såg inte jag skulle få efter då? Nej. Ska vi gå dit? Nej. Jo, nej. Jo. Nej. Jag vill se vad som händer. Du säger jag filmar nu. Jag har filmat hela tiden. Och du började ut va? Ja, det har jag filmat. Jag har inte tänkt av sen. Du började pladdra om att jag skulle tända på. Jag var mitt polare bort här. Nu. Men jag höll kameran avstängd rätt mycket. För jag vill inte slösa kameraband på att filma en massa när inget intressant händer. Du ska ha den. Ta! Kolla! Nej, Samuel. Säg vad ska vi göra nu? Slakta våra barn. Nej, vi ska gå och hämta. Hämta våra barn. Eller vi ska hämta någon bil. Hämta någon bil. Samuels vattenbil. Var inte så? Nej. Look, jag stod. Kan vi ta ett varv? Han sitter på frat och filmar han över en kose. Och det går fort. Bara ett varv. Bara ett varv. Vad ska ni gå på för då? Filmar du? Ja. Let's take them! Filma allihopa! Filma allihop! Skuggan uppe! Skuggan har vi istället. Nu närmar vi oss eremitklyftan. Här är eremitklyftan nu strax. Vänta. Wow. Där uppe är eremitklyftan. Wow. Nej, vi stannar borta.
Man kan se vägen vi cyklade till skolan när Samuel kör över till Styrsö och vänder där. Till fots eller med cykel kunde man också ta en genväg över berget till bron, så man slapp backen i början. Det var särskilt skönt när det var blåsigt och regnigt ute. Men det var inte alltid så bra för cykeln att släpas upp eller ner på berget för att ta genvägen. Jag filmar båten! Kolla värmevågorna! Jag har zoomat fram! Kolla på sidan höger! Höger! Wow! Det är precis som en riktig film! Nej! Jo! Hallå, vi måste göra det! Ska jag vända? Kör fortare då! Alltså nekot! He's crazy! He's crazy, lägg ner den! Han drog oss! Jag säger massor sådana hammare. Så kallar de honom boss för att han har tatuering. Ja, det är häftigt. Med Levi och Jonny också. Så sa han så. Är det min livvakt? Vadå? Är det min livvakt? Han behöver ingen livvakt. Lifecourt. Känner du Lifecourt? Lifecourt? Vad är det mer? Vad gör mer? Vad gör han mer? Han känner. Torvald och Kenneth skulle gå på semester. Jag Torvald nu. Ja, Torvald. Torvalter också. Torvald är det ju Anders pappa heter. Kenneth var Jonnys pappa. Vad gör han? Göte var Johannes pappa. Men de kallade även Johannes för Göte. Tydligen hade Göte sagt åt Johannes att jobba i deras trädgård den sommaren. Låter det som. Alltså Torvald ska få... Torvald, ja. Det är grejer. Jag känner Torvald när han spänner ögonen igen då. Nej, pratar om hur? När Kenneth spänner ögonen igen. Men kymmer rädd. Han kom. Han kom. Han körde om och började transporten. Nej, Torvald. Eller Kenneth, vem är det som är ute? Han är indones va? Han som är ute nu. Ja, det är morsans bror. Ja, han kom där. Han skjutsade han. Den. Ja. De var så rädda. Så på mig på lastmoppen. Ja. Alltså, Det var Olof Jonsson som kom där. Han sitter där och sån, vet. Som barn, sådana här unga springer, vet. Han där. Att han rakar sig. Typiskt Kennelputten nu. Fan, det Jag ska går. flytta ner den. Ja, nej. Nej, berätta en Torvald till Göte Kennel-historia här nu. Han kör ja. Berätta en Kennel. Nej, Göte. Berätta en Göte då. Nej, berätta en Göte och Kennel. Nej, ändå behöver jag inte äta en gräver i rabatten. Tänk om han hör att det är hans. Han är i Gotland. Nej, Nej, gräver rabatten. han får somma på Gotland. Grävs ut i kant en månad. Vad gör det inte så kommer Göte, slavdrivan. Men ta Kenneth nu i det här. Lite mera i Indonesien. Vad sa han när ni kom ut i värmen? Från plant, airplane. Vad sa han då? Unkigt. Det var ju roligt. Nej men vad sa han nu? Åt du det alltså? Jo, men Skojar ju. det är stora Ja, stekar. var du för kylen? Rabies. Han tar press på sig. Jag gör att jag kan inte sutta med propellen på huvudet. Säg. Det var med musikhimmel. Så där uppe i rabatten. Men du, så mycket har vi aldrig skrattat. Ja, berätta det då, berätta Så det. vi skrattat. Nej, vad säga? Det var ju det. Vad hette de? Museum? Det var museum, men lite färdigt. Jo, vad sutte? Nej. Sune. Nej, skit i det. Det är noga. Skogen. Berätta skogen. Det kunde vara Sjöfarskyrkan var i skogen. Han kan inte. Det var den Ja, du var med Torvald. Så vad hände nu då? Så vad hände med båten? Så låg han pulser ute. Pulser? Det var så sönderkokta. Alltså puls i kurvan. Ja. Och så gulrötter. Och Gulrötter. kartoffelmos. Ja, men berätta vad hände? Ända tror jag. En Göte hade en tjej i Frankrike skickade vykor.
Ska jag göra elektriker? Vad tror du? Du är inte elektriker. Vadå? Hälsningar är ju inte elektriker. Nu ska jag åka till Akropolis. Berätta! Jättesjukt, folk kallas det Turkiet. Jag gjorde en teknik. Han tar ju min man. Gränsa håra huggen. Han jävla rabatter så röken. Cigaretter. Torvaldre kontrollant. Men släpp huvudet. Torvtröja känner. Men kan inte du berätta Torvaldre när han säger? Han skulle bara så tända. Du skulle annars skjuta. Alltså vet det sant nu då? Johnny snackar skit om Anders igen som vanligt. Så han stod där och sköt mun i toaletten. Anders! Tora ska skjuta toaletten. Jag önskar faktiskt att jag hade filmat lite mer vardagliga saker det året. Särskilt på klasskamrater i skolan. Istället för att försöka få med mina kompisar till att göra en film. För idag är det sista jag behöver mer sådana amatörfilmer. Men jag kan förstå varför jag inte filmade så mycket vardagligt. För den första videokameran var väldigt stor och klumpig och inte särskilt diskret att bära runt. Och dessutom hade jag precis fått möjligheten att lägga på musik i efterhand. Så jag ville göra något mer filmiskt så jag kunde vara kreativ och lägga på ljudeffekter och filmmusik. En dag i vikingen Olavs liv. Jag måste hem innan monstren kommer. Han ser ut som en gås eller någonting. Nu är ett monster här. Tanken här var att göra en simulatorgrej, ungefär som Alien och Karateka-simulatorn jag gjorde med Per 95, fast utomhus. Vi spelade in det här på Valeberget, nära Hilmers tomt. Sippljud! Det är ljud! Han fattade inte att vi skulle lägga på ljud efteråt. Samuel, spring ner, spring in i skogen och spring runt hela tiden, rör dig hela tiden. Men det var inte bara en kreativ grej. För i så fall hade jag kunnat fortsätta göra animerade saker på egen hand. Det var något mer jag sökte i filmskapandet än att bara göra ett audiovisuellt projekt. Jag ville leva ut saker. För jag gillade också att medverka i film och skådespela. Uttrycka mig. Att synas lite. Förutom att öva upp sin kreativitet är det en bra sak att lära sig att kunna uttrycka sig med kroppen. Att ha gjort filmer har varit väldigt bra för min egen utveckling. Även om filmresultatet ofta är värdelöst. Man lär sig synas och bjuda på sig själv och bli mindre hämmad. Även mina kompisar tyckte det var kul att se sig själva på film. Men om jag bara filmar dem vardagligt så placerar jag också mig själv utanför det som händer. Jag blir en observatör på avstånd, en kameraman, istället för att vara en naturlig del av det som händer. Men om vi gjorde en film ihop så kunde vi turas om att stå bakom kameran och turas om att vara med i bild. Jag önskade att det fanns en diskret robotkamera som kunde flyga runt och filma både mig och mina kompisar i olika situationer. Inte bara när vi var inomhus, men även när vi var ute och badade eller när vi skjutsade runt tjejer på mopederna för att livet och vardagen verkligen skulle kunna fångas på film. Då hade jag kanske varit mindre intresserad av att göra en film. I efterhand önskar jag också att vi inte hade klätt ut oss när vi gjorde filmer. Jag vill se hur vi såg ut då utan en massa tillgjordhet.
Särskilt nu när jag gör den här biografiserien. Så Samuel var på rätt spår när han sa att jag borde filma det vardagliga istället. Men problemet var att jag som kameraman då hamnade utanför det vardagliga som syns. Efter att jag hade gett upp att filma med mina kompisar så fantiserade jag om att leva mitt liv som en film istället för att göra en film. Och funderade på hur jag kunde rikta mitt liv mot ett slags äventyr. Men tanken slog mig inte att jag i framtiden skulle kunna göra en film om det vardagliga om jag samlade på mig tillräckligt med material. Tyvärr var jag väldigt eskapistisk. Jag tyckte inte om nuet eller det vardagliga. Och jag tror att många är sådana. Idag har jag dock inga ambitioner alls att göra spelfilmer längre. Det är möjligt att allt jag ville med film från början var att intensifiera upplevelsen av att leva. När vi badade gick vi oftast till Lökholmen, inte långt ifrån Samuel, som man tar sig till från Donsö över en kort bro. Där fanns bryggor och ett hopptorn, men jag var inte så förtjust i att det alltid var massa folk där. Men en gång den sommaren åkte jag och Joel med Samuels familj till Rävholmen och badade på det djupare stället. Det är Samuel och Urban. Det är det enda jag minns från Rävholmen det året. Här är ett foto från ett rum på övervåningen i farfars hus på Styrsö, där David, Sofia och Olof brukade sova när de var där på besök. Men jag har inte några särskilda minnen av min familj eller kusiner från det här året. Verkar som vi var i Tranemo när David fyllde 14. Vi spelade rappakalja som jag nämnt att vi gjorde ibland. Joel gillade nog minigolf då, för han fick en minigolfklubba i födelsedagspresent och hade vunnit en liten pokal som jag håller fram i bild. Grillchips åt jag på den tiden. Vi brukade nog ha det på fredagskvällar också. Fredagsmys. Jag har faktiskt svårt att minnas att jag rakade mig redan under det här året. Men jag antar att jag inte behövde raka mig mer än en gång i månaden eller så. Då jag mest bara hade fjun på överläppen i början och inte riktigt skäggstubb som senare. Jag var lite otillfredsställd med hur jag såg ut. Jag tyckte att min hud var så blek. Blekare än de andra i min familj. Och att det tog längre tid i solen för mig att få färg. Jag ville också ha lite mer kött eller muskler på benen. Särskilt på överarmarna. Och hade till och med tankar på att börja träna fram muskler på något sätt. Det är enda gången i mitt liv som jag haft sådana tankar på allvar. Och det var mest för att jag tänkte att tjejer skulle gilla det. Men jag är glad att jag inte slösade tid på det. För jag tror inte jag kan få mycket muskler med den extremt ektomorfiska kropp jag är född med. Åtminstone inte utan att äta en massa mat och proteiner. Vilket jag inte hade råd att köpa. Och som kan skada eller belasta kroppen inifrån på sätt man kanske inte vet om. Till exempel njurarna, tarmarna och levern. Sedan var det dags för hamnfesten i början av augusti. 96 är den hamnfest jag minns mest. För jag var där med Samuel, Jonny och Levi och några till fram till söndagsmorgonen. Jag minns att det var 2 tjejer från Stockholm i vår ålder som var där på kvällen. Och jag undrar hur de hamnat här och vart de var på väg. För de lämnade inte ön med sista båten. En av dem verkade gilla Levi. Det här är film från hamnfesten 2014 som jag visar. Då jag var nere och skaffade film att ha till den här typen av dokumentärer. Det såg lite annorlunda ut där 96. Men själva upplägget och aktiviteterna har inte ändrats särskilt mycket. Hamnfesten är roligare för yngre och kanske äldre personer skulle jag säga. Det finns mycket för barn att göra på hamnfesten. Sedan är det mat, kräftor, hamburgare och så vidare som tillagas. Försäljning och lotteri finns. 09, Magnus Bromlund och Richard Wallenberg. Filmsort.se. Öloppet, där deltagare springer över öarna och simmar mellan dem, har sitt slut på hamnfesten. Klara, färdiga, gå! Sedan är det tävling, så kallade vattenlekar, med lag från Donsö, Vrångö, Styrsö och Fiskebäck. Ganska jämnt. På kvällen är det dans och så vidare, med olika inbjudna artister.
En sak som har ändrats dock är att det var mer ungdomar som söp där på kvällen när jag var ung. Det verkar vara mer ordning och rent nu, men kanske också tråkigare för tonåringar. Det sista jag minns från den sommaren var att jag var med Samuel, Simon, Anna Bergman, Febe och Cecilia Jonsson hos Cecilias mormor. Eller om det var Febes mormor. Jag minns inte. Cecilia Jonsson var i samma ålder som Febe och David Patriksson. Vi var där till sent på natten och såg ett avsnitt av Twin Peaks på tv som började 15 minuter efter midnatt. Det var första gången jag såg Twin Peaks och blev intresserad av den serien. Jag visste att Twin Peaks gick sent på tisdagsnätter och att den delvis inspirerat Arkivex. Men hade inte sett något avsnitt förrän nu eftersom det gick så sent. Så senare på hösten började jag sätta in timern på videon för att spela in Twin Peaks avsnitt på tisdagsnätterna. Och Arkivex säsong 3 började den hösten. Hade jag tråkigt kollade jag ofta på något gammalt avsnitt av Arkivex jag hade inspelat. Jag ville också åka ut på äventyr som Mulder och Scully, ha ett liknande jobb och bo i lägenheter som de gjorde. Istället för att gå i skolan och ha kompisar som bara ville köra moped och se på fotboll eller spela fotboll. Tanaka's collapsed. We're getting him out. Arkivex hade inte heller en massa humor. Den var torr, seriös och skrämmande. Precis som jag. Över sommaren hade det blivit allt svårare för mig att finna motivation eller intresse i att umgås mycket med mina kompisar. Och det här var första gången jag kände ett slags främlingskap med mina kompisar. Jag började känna allt starkare att jag var annorlunda från alla andra ute på öarna. Att det inte fanns någon annan som jag där jag bodde. Men det här var fortfarande innan internet, så världen var mindre och tillgångarna man hade till sitt förfogande var betydligt färre. Det enda jag hade att fördriva tiden med var ett begränsat utbud av filmer, tv-serier och tv-spel, mina lokala kompisar, eller att sitta för mig själv och skriva, rita eller bygga något. Men jag hade lagt undan mina gamla leksaker på vinden och kände inte för att bygga med Lego som förut. Jag började tänka att jag kanske begått ett förhastat misstag genom att helt sluta umgås med Per. Det var skönt att sluta umgås med honom ett tag och göra nya saker med andra. Och jag kom ihåg hur jobbig han kunde vara. Men jag hade ändå en del intressen gemensamt bara med honom. Så jag började tänka här att det kanske var dumt att avbryta kontakten helt med honom. Ju mer vänner och kontakter man har med olika intressen, desto mer möjligheter har man att göra olika saker om man för tillfället tröttnar på några andra. Mamma skaffade faktiskt en dator genom sitt jobb den hösten. Men den hade ingen uppkoppling till internet. Och utan internet var jag faktiskt inte intresserad av datorer. För mig var det bara en digital skrivmaskin. Så jag använde den inte mycket. Testade mest ritprogrammet. Jag hade lite konservativa tendenser och ville inte ha en dator hemma eftersom vi aldrig haft en innan. Min nostalgi till saker gjorde att jag ville bevara saker som de var och inte förändra för mycket. Men hade datorn haft internet redan här hade jag nog haft en annan attityd. När skolan började var mina föräldrar på resa med Doris och Torbjörn. Så vi bodde hos mormor och morfar i Villa Solkullen en vecka. Jag minns att jag åkte moppen därifrån till skolan. Här är klassfotot i 9:an. Cindy gick inte med oss i 9:an. Hennes familj flyttade eller något. Men jag kommer ihåg att hon kom till skolan på besök en dag den hösten. Och Abbe hade rakat av håret på ena sidan huvudet. Vilket man inte ser så tydligt här. Första dagen hon hade rakat av halva håret smög hon omkring i skolan och gömde sig. Hon gjorde ofta lite galna saker. Som att bada topless på en klassutflykt. Fast jag var inte med den gången. Nästan direkt när vi började 9:an så skulle vi prya på arbetsplats 2 veckor igen. Det var sista gången vi behövde prya. Den gången erbjöds vi olika praoplatser av skolan och jag fick konditori Kampanilen i Göteborg. Men man kunde också skaffa praoplats på egen hand om man ville.
Jag och Samuel ville prya på samma ställe ihop, så vi ringde runt och frågade några ställen. Vi ska prya nu alltså. Vi ska leta efter ett riktigt jobb som vi ska prya på nu i 2 veckor. Kan du ringa den nu? Ska jag svara? Ska du svara? Längst upp står han. Han står längst upp. Är det på den här? Ja, nej. Nästa. Säg telefonnumren. Ja, vänta. Var är det? Längst upp. Energy. Media. Energy. Vad står det på den svarta texten? 775. Hur är det? Ja. 47 0 0. Klar nu. Du ska ringa. La du på? Ja. Du sa ring. Du la på innan du slog numret då. Kom igen. Nej, snart. Om du slår numret kan inte du ta det. Fattar. Hej, det heter Andreas. Ska jag säga så? Ja. Vi är två. Ja, säg var vi kommer från och se hur många vi är. Kan du göra imorgon? Ta mod nu. 775 47. Ja. Hejdå. Alltså, tog emot när jag pryo-elever. Det är svin. Sånt äckligt. Du ska ta nu då. Jag sitter 107. Nej, yes. Nej, text-tv. Det är fint. Det här till 4, Göteborg. Jag får ju tjuv mig. Nej, ta emot till dig. Jag vill så liv på i Söderhamn. Styrse, skolan. Ja, du vill inte nu. Jag ska inte göra det. Ja, men vi träffar ju aldrig med han som jag ringde till. Vet du det? Nej, klart det gör. Svarar du inte? Svarar inte? Nej. Hallå, ja. Jag måste se. Nej, vi tar ni emot pryo-elever nu? Tar ni emot pryo eller prao-elever? Nej. Ja, tack. Hej. Det är dagtid före 5 klockan. Dagtid? Man ska inte klockan är 10:06. Man ska ringa före 5 för man pratar med Martin Pettersson. Redaktionschef. Shit. Shit. Vi har imorgon också. Det är fredag ska du inlämna och då är det onsdag. Det är onsdag. Det är inte sitt 107. Måste vi göra. Vad har du sepat här? Jag kan inte hitta vad det är. Kronhusgatan. Måste kolla vad den ligger upp för. Det är Göteborg. Kronhusgatan ligger det. Vad är det? Vet inte jag. Vänta nu. Vad sa du? Längst upp. 031 60 73 00. Är du? Det är jag tror det. Hallå, det är 2 elever här från... Alltså, ja, vi undrar om vi får prya. Snälla. Ja. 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 Det var alltså... Hon sa att de tar inte emot det heller. Det är massa som ringer så om och att kanske till våren. Shit så vidare. Nej, jag tror inte det går med någon radio. Står det där sitter 107 också? Nej, inga radio. Ja, du svarar då. Jag har ringt en radio, säger jag bara. Släck av den inledningen kom. Så på konditori. Ja, jag fick ett konditori, men jag vet inte om jag får på samma ställe. Nej, sluta aldrig. Du har ju en halvt. Det var ingen där. Ja, men det har hört. Här ska jag jobba. Ja! Kungsgatan! Café. Nej, ett café. Dataservis ska jag gå till. Nej, line. Det borde stå... Ja, jag har numret till min line i en filmkatalog. Nej, har du det? Ska vi testa det? Jag får inte dem. Jag och Samuel hittade dock inget ställe vi båda kunde prya på. Så jag tog konditori Kampanilen. Och Samuel fick en praoplats inte långt från Kampanilen och skolan. Och här börjar exakta datum dyka upp allt oftare. För måndagen den 9 september började jag skriva ner och notera saker och händelser i kalendrar. Lite som en dagbok. Det började med att jag kollade på gamla filmer jag och Per hade gjort 94. Och jag längtade tillbaka till den tiden. 94 hade varit ett speciellt år för mig.
Och jag önskade att jag hade skrivit ner exakt vilka dagar vi filmade vissa saker. Och vad jag gjorde i skolan eller såg på tv runt samma period. Jag hade redan börjat skriva ner några datum och händelser på ett papper den sommaren. Till exempel kvällen vi träffade på tjejerna som bodde i skolan och kvällen vi var på Asprö. Och idén med kalendern kom från mamma som sa att hon noterade saker i kalendrar. Så jag frågade henne om hon nämnt mig i sin kalender från hösten 94. Hon ville inte att jag skulle läsa hennes kalendrar då de var lite som privata dagböcker. Men hon kollade och nämnde ett datum då hon faktiskt skrivit att jag, Per och Stefan filmade. Så det var nostalgin från 94 som fick mig att börja skriva dagbok hösten 96. Men idag är jag mer intresserad av vad jag gjorde och tänkte 96 än vad jag gjorde 94. Så jag är glad att jag började skriva då. Jag tror att folk ofta är så onöjda med det de upplever idag att de inte kan föreställa sig att det skulle kunna vara intressant att läsa om flera år senare. Men vad som gör livet intressant är inte bara vissa händelser då och då eller resor genom världen och platser, utan själva helheten, hur saker förändras över tid och resan genom livet från det förflutna till nutid. Man skulle kunna säga att det här året var början på mitt samlande av tidsdokument på ett medvetet sätt. Men det jag skrev ner i kalendern var ofta bara korta meningar varje dag, vad som hade hänt. Ungefär samtidigt började jag även redigera om några av de gamla filmerna från 94 och 95 och samla det bästa på ett videoband. Pers familj hade inte haft en videobandspelare, så Per fick aldrig någon kopia av våra filmer. När jag satt där och såg igenom filmerna igen så tyckte jag det var lite synd att han borde haft en kopia han med. Jag tänkte att nu sitter jag här med alla dessa filmer själv och är nostalgisk, medan Per kommer glömma bort dem. Han hade börjat gymnasiet den hösten, så jag tänkte att då bor han förmodligen hos sin pappa i stan. Jag tänkte att hans pappa kanske har en videobandspelare, men visste inte hur jag skulle kontakta Per för att kunna ge honom ett videoband med våra filmer. Jag undrade också vilken linje han hade valt på gymnasiet, om han kanske fortsatte med film på medialinjen. Måndagen den 23 september började jag prya på konditori Campanilen i Göteborg. Och jag gick upp 4:45. Och så här har jag skrivit då, när jag kom tillbaka till skolan, när vi skulle skriva om våra pryoplatser. Vi skulle skriva i tidningsintervjuformat av någon anledning. Av Andreas Karlund, pryade på konditori. Jag fick 3+ utmärkt inledning i betyg. Men jag tycker nästan slutet är bäst på den här. Andreas bakade sin egen tårta på konditori Campanilen. Andreas Karlund pryade på konditori Campanilen. Han hade valt det och han fick det. Jag skulle avråda från att prya där, säger Andreas efteråt. Jag fick gå upp 4:30 för att hinna med 6:30-båten. Jag skulle vara där 7:00. Men så farligt kan det väl inte ha varit? Jo, du fick väl göra en tårta efter besväret väl? Jo, men alltså var det bra. De var helt galna där inne på konditoriet, eller hur Andreas? Ja, det första jag hörde när jag kom dit var: nu kommer vår nya neger, alltså vår nya slav. Jag sa att jag hette Andreas, men en stor man som hette Örjan envisades för att kalla mig Harald. Det första jag fick göra var att bära upp nybakat bröd från bageriet upp till konditoriet. Sedan fick jag bland annat skrapa plåtar, släppa mandel på wienerbröd, smeta ut mandelmassa på deg, lägga marsipan på tårtor och såklart diska och sopa golv. Andra veckan var värst. Andra veckan kunde jag knappt hålla ögonen öppna på båten in. Samma sak på spårvagnen. Den tisdagen var jag inte särskilt vaken på konditoriet. Örjan gav mig en uppgift när jag inte var särskilt vaksam. Jag hörde att han sa någonting om 3 högar, 4 i varje hög, och på bordet stod en kartong med formar. Så jag la 3 högar på bordet med 4 formar i varje hög. Vad håller du på med? 4 formar i varje hög, sa jag. 3 högar med plåtar, fyll dem med formar, 4 plåtar formar i varje hög. Jaha, jag fattar. Hämta plåtar då. Var det 3 formar i? 3 höga plåtar, 4 plåtar i varje hög. Fyll plåtarna med formar, fattar du? Han kunde skrika något fruktansvärt högt. Jag fick hålla för öronen, så högt skrek han. Sista dagen fick jag baka min egen tårta. Örjan bevakade mig hela tiden. Kom och titta nu när han gör bort sig. Plötsligt ringde expediten i kontoret ner till bageriet. En mus var lös i konditoriet. Ge mig en kniv, fort, sa Örjan till mig. Utan att tänka slängde jag fram en smörpalett. Och nej, tänkte jag. Tur att det här är sista dagen. Jag har faktiskt kvar den här lappen från skolan som man skulle skriva på.
hur jag har utfört mitt Örjan Magnusson heter han. Ska vi se här. Platsbeskrivning, ett handledarutlåtande. Och när jag gav den här till honom så rev han sönder den så här. Och sa, gå och jobba med dig. Och så sa jag, men du ska skriva på där. Och sedan i slutet av dagen så gav han mig den igen. Och då hade han häftat ihop den så här med häftpistol liksom. Och valen är mellan mycket bra och mindre bra. Och passa tider har han fyllt i bra. Initiativförmåga, arbetsvilja bra. Inlärningsförmåga mindre bra. Och uppträdande bra. Så störd. Jag minns också att Örjan höll upp en tårta som om man tänkte köra upp den i ansiktet på mig. Och sa, vill du ha den? Jag visste inte vad han höll på med så jag sa nej. Och då slängde han den i soporna. Hade jag vetat att tårtan skulle slängas så hade jag gärna tagit med den hem. De var goda. Och när jag var klar sista dagen och hade slutat så åkte jag till stället Samuel pryade och frågade om han var där. Efteråt sa Samuel att hans praogivare tyckte jag så farlig ut. Här är en uppgift vi gjorde i bilden efteråt. Mig på min praoplats. Vi skulle göra någon form av självporträtt av oss själva. Hur det var att jobba på vår arbetsplats. Så det är när jag häller så här mandel på de här bullarna då. Så det är mina ögon i bakgrunden. Och så min hand. Och så släpper jag ner sån där mandel. Här är ett självporträtt från 8:an. Jag åt inte en sån där blomma eller vad det är. Utan jag har bara målat dit det. Jag brukar ofta rita grimaser av någon anledning. Jag vet inte. Jag har faktiskt aldrig målat speciellt många självporträtt i mitt liv. Min bildpärm från högstadiet. De första 2 veckorna var det killarna i 9:an som pryade. Och de följande 2 veckorna var det tjejernas tur att prya. Och jag vet att Emma Söderlund skulle prya på konditorikampanjen efter mig. Jag minns att jag hade varit och klippt mig innan sista dagen. Så när jag var där sista dagen med klippt hår så sa Örjan typ, ja titta han har gjort sig fin för Emma eller något sånt där. Jag undrar hur hon upplevde att arbeta på det stället alltså, för det var varmt och dammigt och inte speciellt kul alltså. Jag glömmer alltid bort att fråga henne om hon verkligen pryade där och hur det var. Eller om hon ändrade praoplats i sista stund eller något. Så när tjejerna var borta 2 veckor så var det bara jag, Samuel, Karl Obbel och Måns i franskan. Jag vet inte vad som hände med Pontus, om han hoppade av franskan eller något. Hur som helst så delades jag och Samuel och Karl och Måns in i 2 grupper som skulle baka och ta med en tårta var till franskan. Jag minns inte varför. Det här kan ha varit under förra pryoperioden den våren. Tjejerna och killarna hade nog 2 veckor var den gången också. Jag minns inte exakt. I vilket fall så hade jag och Samuel ingen aning hur vi skulle göra en tårta. Så vi bara slängde ihop någonting hemma med bland annat banan, vispgrädde och strössel och la det i frysen över natten. Det såg inte särskilt vackert ut men Ninni tyckte tårtan var god och att fryst banan var något nytt. Sedan var det Karl och Måns tur att ta med sig en tårta de gjort andra veckan. Och de hade planer på att bli kockar och gå restaurang- och livsmedelsprogrammet på gymnasiet. Så de hade gjort en riktigt fin tårta som definitivt smakade bättre. Men den dagen hade vi en vikarie för Ninni var sjuk. Så Ninni fick aldrig smaka på deras tårta. Jag minns att Karl och Måns var asbesvikna. Jag tyckte det var orättvist. Ninni frågade mig något underligt på en lektion den hösten när tjejerna var borta på prao. Hon frågade inför gruppen om jag skulle kunna tänka mig att ha en flickvän som är smartare än jag själv. Och sedan pratade hon vidare innan jag började fundera på frågan. Så jag vet inte om frågan var speciellt riktad mot mig eller om det bara var en retorisk fråga hon ställde till en random kille i klassen. Men hon brukade ställa speciellt inriktade frågor och brukade kommentera att jag tänker i bilder. Jag förstod inte vad som var så speciellt med att tänka i bilder. Jag antog att de flesta gjorde det. Så ställde hon frågan för att hon ansåg mig vara smart eller för att hon inte ansåg mig vara smart. Ninni var lite excentrisk av sig och verkade nojig kring åldrande och död. Hon kom in på det jämt och sa att det vanligaste gamla människor pratade om var cancer och döden. Och många i klassen kunde störa sig på henne. Min mamma kunde störa sig på henne på föräldramöten. Hon var lite en kvinnlig Jordan B. Peterson typ med katastroftänkande som pratade och pratade. När det gäller intelligens så tycker jag det är viktigare med gemensamma mål och intressen.
oavsett om det är en flickvän eller kompisar, än om personen är intelligent, även om intelligens brukar hjälpa. Anledningen till att jag tappade intresset för Josefin Sjöberg var för att hon hoppade från kille till kille och verkade alltid behöva vara i ett förhållande, vilket var ett karaktärsdrag som var främmande för min psykologi. Och jag tänkte att hon inte skulle behöva vara det om hon var mer intelligent eller något. Men jag tyckte fortfarande hon var söt. Vad jag minns var Josefin också den första tjejen jag fick en kyss av. Var det ett romantiskt ögonblick? Jag vet inte, för hon kysste inte bara mig. Hon kysste alla killar som befann sig i korridoren vid det tillfället. Mikael Karlund frågade mig någon gång i 9:an vem jag var kär i. Och jag svarade att jag inte var kär i någon. Mikael sa då att man alltid är kär i någon. Och att jag var feg som inte vågade berätta vem det var. Och då tänkte jag att jag bara borde sagt Josefin Sjöberg för att bli av med honom. Men jag håller inte med om att man alltid är kär i någon. I alla fall inte i mitt fall. I början av oktober hade vi kräftskiva hos familjen Olsson. Det här är deras kök. Jag, Viktor, Therese och Joel. Det här är på övervåningen i deras hus. Jag tror det är Therese rum man ser in i där. Sen har jag skrivit att jag gick på bio med Jonny och David Patriksson och såg Independence Day. Och sedan torsdagen den 10 oktober har jag skrivit irritation i konstgruppen. Just det, jag gick någon extra konstkurs några veckor i skolan den hösten. När vi skulle välja olika grupper. Och i den gruppen var Josse Eriksson med. Hon som bodde i mitt grannskap och var samma ålder som David Patriksson. Den här hösten, med början på hamnfesten, hade hon börjat säga ganska högljutt att jag är tråkig. Du är så tråkig! Jag förstod inte var detta kom ifrån eller varför hon var så fixerad vid detta, då jag aldrig umgåtts med henne och bara mött henne ute ibland när jag hängde med andra kompisar. Först trodde jag att hon väl bara tyckte jag var tråkig just då. Det är inte ologiskt att någon skulle tycka jag är lite trist, då jag är ganska introvert och lågmäld och inte stack ut i gänget. Men ibland har jag märkt att även Samuel eller någon annan stod och var tystlåten i hennes närvaro. För Samuel kunde också vara lite blyg runt tjejer. Så siktade Josse fortfarande bara in sig på mig och sa bara till mig att jag var tråkig. Och nu i skolan hade hon börjat säga hej till mig varje gång jag råkade gå förbi henne i korridoren. Och när jag sa hej tillbaka så viskade hon till sina tjejkompisar att jag är så fruktansvärt tråkig. Ibland när hon visste att jag hörde eller såg på. Det började bli psykiskt påfrestande och jag undrade varför hon betedde sig som en psykopat. För det var tydligt att något inte stod rätt till. Det var liksom mobbningsfasoner. Jag hade dock sett Josse Eriksson umgås med Per några gånger det året. Så en kväll tisdagen den 22, när jag och Samuel under en promenad mötte henne och Lina Winkler, en klasskamrat till Josse från Styrsö som jag kanske kommer nämna igen senare, så frågade jag Josse om Per bodde i stan innan hon återigen sa att jag var tråkig. Och hon bekräftade att Per numera bodde i stan, vilket gjorde det svårt att ge honom våra gamla filmer. Men då kommer jag ihåg att Per fyller år den 2 december. Så om jag gör videokassetten till en present och ger hans mamma på Domsö, så kan hon ta med sig den till honom på hans födelsedag. Så jag började redigera ihop ett videoband med det bästa från våra filmer åt Per. Och i brist på nytt material det året var det kul att klippa och vara lite kreativ med det gamla. Onsdagen den 23 oktober har jag skrivit att jag körde runt med Jonny och Anders Bergman på våra mopeder. Och att Anders sa att jag ser ut som ett barn. Ja, att jag ser ut som ett barn eller yngre än min ålder är något jag ofta fått höra faktiskt. Och är ett annat återkommande tema i mitt liv. Tidigare den våren hamnade jag lite i efterkälken när jag försökte få igång mopeden utanför Adam Fagers, medan de andra körde iväg med sina mopeder. Och en äldre dam som hade hört dem köra iväg skrek åt mig att jag åtminstone borde vänta tills jag fyllt 15 innan jag kör moped. Men jag var en av de få som faktiskt hade fyllt 15 just då. Uppenbarligen tyckte hon jag såg yngre ut, eftersom hon skrek ut ett sådant antagande. Torsdagen den 7 november har jag skrivit att Josse sa till mig att jag har glömt att gratulera. Jag minns detta vagt. Jag antar att hon syftade på att hon fyllt år och att jag glömt gratulera henne på födelsedagen. Vilket förbluffade mig, för jag tillhörde inte hennes vänskapskrets och har ingen aning om när hon fyller år. Jag kom knappt ens ihåg när Samuel, Per eller Per Anders fyllde år.
Jag minns inte att jag svarade något för jag hade inget att säga till henne liksom. Sen har jag skrivit att vi besökte en rättegång med klassen, vilket jag minns lite grann. Och just det, jag köpte den första säsongen av Arkiv X på Melody Line i slutet av november. Jag hade besökt Melody Line någon månad tidigare och sett att de hade den här boxen med första säsongen. Import från England utan svensk text i begränsad utgåva. Det var första gången jag hade sett att man kunde köpa en hel säsong av en tv-serie i en box. Och tänkte att den vill jag ha, för jag hade inte de första 7 avsnitten inspelade från tv. Men boxen kostade en 1000-lapp. Och det var precis att jag hade råd med den efter att ha väntat typ en månad. Men jag brukar inte köpa grejer ändå, så det var inget annat jag behövde pengar till för tillfället. Det är rätt galet att när Arkiv X långt senare släpptes på DVD kunde man köpa hela serien, alla 9 säsongerna, i en jättebox som också kostade precis 1000 kronor. Snacka om att priset har gått ner, trots att innehållet och formatkvaliteten gått upp. Jag köpte dock aldrig hela serien. Sedan var det dags att ge Per presenten med våra filmer. Först ringde jag hem till Pers mamma på Donsö och frågade om de kunde ge Per presenten. Och då sa hon att Per skulle komma ut i Donsö och fira födelsedag redan lördagen den 30 november, så jag kunde komma då. Jag minns att jag var lite nervös när jag gick dit, för jag hade inte umgås med honom på snart ett år. Men när jag väl träffade honom igen så var det som inget hade hänt. Vi kunde ganska snabbt prata om gamla minnen och det var kul att träffa honom. Han hade dock förändrats en del och använde uttryck han måste ha plockat upp från stan. Till exempel fancy. Jag tyckte det lät ganska tillgjort. Och det märktes att han mest umgicks med tjejer just då. Men han la snabbt ner det. Det visade sig att han gick textilprogrammet på Kortedala gymnasium. Som han var tillsammans med en klasskamrat, Sara Eriksson. Men tydligen blev de ovänner eller något senare. Förvånar mig inte. Det är inte ovanligt att folk blir osams med Per. Är det ovanligt för Per att bli föraktfull mot vem som helst. Han hade dock blivit mindre tramsig och mer sofistikerad eller vad man ska säga. För jag gav honom också en kopia på det bästa av våra audiokassettband som vi spelade in 93. Som vi lyssnade på där och då. Och Per störde sig på sitt gamla jag och planerade att radera sin kopia. Jag hade dock inga planer på att fortsätta umgås med Per eftersom han bodde i stan. Men när Per ringde mig någon vecka senare så fortsatte vi kontakten. Men vi pratade mest om Arkiv X. Och Per hade tillgång till internet i stan så han kunde kolla upp massa grejer. Sedan fredagen den 6 december har jag skrivit massiv skolångest. Det minns jag faktiskt inte att jag kände skolångest där. Men jag minns att jag var skoltrött och jag visste att jag hade slarvat en del med studierna. Jag minns att jag presterade lite extra i fysiken den vintern. Och jag gjorde ett arbete om solsystemet och planeterna med egna illustrationer som både fysikläraren och mina föräldrar gillade och tyckte att nu visar jag mina förmågor. Och det var kul att få lite beröm, men samtidigt kändes arbetet lite meningslöst eftersom det i slutändan bara var information och illustrationer jag kopierat från andra böcker och källor. Jag är ganska likgiltig inför andra människors beröm. Jag la bara ner extra jobb på det för jag var fortfarande intresserad av rymden och planeterna. Så det föll samman med mina intressen. Månen tur och retur var mitt favorit-Tintin-äventyr när jag var liten. Jag har skrivit text taget direkt från ett avsnitt av Arkiv X här. När rymdsonden Viking 1 skickade tillbaka bilder av Mars fann astronomerna på en bild en stenplatå. Stenplatån hade formen av ett mänskligt ansikte med ögon, näsa och mun. Det rör sig dock inte om en utomjordisk civilisation. De enda skulptörerna som jobbar på Mars är solvindarna som blåser 10 månader om året. Under en svenska uppsats använde jag också början på Oljan checkar in manuset när jag inte hade någon fantasi. Här är lite andra skolgrejer från högstadiet. Hur tillverkas strömmen som kommer in i huset? Jag kommer inte ihåg att vi hade teknik som ämne i skolan. Här är från en skrivbok i svenska. Sverige år 1996. Jag gillar att köra moppet i skolan därför att det går fortare över broa. Jag har gjort ett arbete om drömmar här. Jag säger, var och en måste själv avgöra hur drömmarna ska tolkas. Jag menar, vem bryr sig? Ja, det sammanfattar lite grann hur jag kände inför att göra de här uppgifterna liksom.
Det är alldeles för magert och tunt, skrev läraren som kommentar till mitt arbete. Det fick jag ofta höra. Här är en till svenska bok. Jag minns att när vi hade föräldrasamtal en gång så sa Ninja att jag kunde vara spontant rolig. Jag vet inte om hon menade liksom i person i klassrummet eller om hon menade i det jag skrev, men det här fick mig att tänka på att det kanske var det jag skrev. Jag har inget minne av att jag skrev det här eller varför jag skrev det. Här är en annan grej. Jag skrev ibland med dialekt då. En måndags eftermiddag. Alltså om jag ska översätta. En måndags eftermiddag. Jag sitter här och vet inte vad jag ska skriva. Bredvid mig sitter Lars. Han skriver för fullt. Detta ska i boken om mig själv. Just det, boken om mig själv. Den vet jag inte om jag har kvar. Den grejen gjorde vi i 8:an. Så det här är nog från 8:an. Jag vet att styrselborna tyckte det lät som danska eller någonting när vi pratade på dialekt. Nu har jag suttit här i en timme och jag vet fortfarande inte vad jag ska skriva om. Jag är otroligt trögtänkt när det gäller uppsatser och berättelser. Tankspridd är jag också. I morse borstade jag tänderna innan jag ätit frukost. Exempel på tanklöshet. Mamma frågar, vad vill du äta? Jag svarar, vad sa du? Vill du äta smörgås? Ja, vad sa du? Alltså det här minns jag. Det kunde ofta vara så här. Just nu pinas jag. Ninni kommer med sina jobbiga uppgifter. Nu ska Ninni läsa upp min uppsats. Nej! Ja, det minns jag. Att hon läste upp en av mina uppsatser, ja. Förutom att min röst förändrats och jag började få hårväxt i ansiktet och på andra ställen, så var det en till pubertetsförändring som jag bör nämna här. Mina testiklar hade börjat producera sädesvätska med spermier. Något jag inte visste om eller tänkte på. Och vissa nätter hade jag börjat få erotiska drömmar, följt av en nattlig utlösning av detta klet i kalsongerna, så jag inte visste vad det var. Jag onanerade aldrig på den tiden. Och då var de gamla spermierna tvungna att tömmas ut från systemet på ett annat sätt, då det hela tiden produceras nya. Men jag visste inget om detta, och sexualundervisningsfilmerna vi såg i 5:an på mellanstadiet nämnde inte heller att det var användbart att onanera, så man slapp nattliga utlösningar. Hade jag haft tillgång till porr eller något hade jag kanske tagit på mig själv lite oftare och upptäckt onanering och orgasm tidigare. Men på den tiden hade jag inte tillgång till något pornografiskt. Det närmaste jag kom lite erotik var när det visades lite naket på tv eller i en film, vilket inte var ofta. Eller när jag hade en av dessa sexdrömmar på natten. Jag minns att bland annat Anna Bergman och Titti var med i någon av dem. Kanske båda samtidigt. Jag vet inte varför just de två dök upp i mina sexdrömmar när mitt organ behövde tömmas. Men jag antar att mitt undermedvetna visste vilka tjejer den skulle använda för att få gjort jobbet. Den besvärligaste nattliga utlösningen hände när vi var på besök hos mina kusiner i Bonstorp i februari följande år. Och jag var tvungen att gå upp mitt i natten och leta upp och rota i väskor och hoppas att mamma hade packat ner ett extra par kalsonger. Vilket hon tack och lov hade gjort. Sedan var det Luciafest på Styrselskolan den 14. Och jag minns att det var snö och halt. Och jag vurpade med mopeden på vägen dit. Men varken jag eller mopeden tog någon skada. Jag har också skrivit ner här att jag vurpade. Jag kände ambivalens inför mopeder och den situation jag befann mig i. Å ena sidan började jag känna en främlingskänsla på grund av att jag inte delade sådana intressen med andra på öarna. För jag hade aldrig ens börjat köra moppe om det inte vore för Samuel och dem. Å andra sidan kändes det skönt att köra moped över till skolan istället för att ta cykeln. Och jag var rädd att fastna i någon slags orörlighet där inget kommer hända utan andras inflytande. Jag var ärligt talat rädd att jag i slutändan skulle hamna på en fiskebåt och bli fiskad som pappa om jag inte fann något vettigt att sikta på. Men det fanns inget jag hade lust med just då, förutom filmskapande och filmredigering. Jag kände inte för att gå i gymnasiet, precis som jag inte hade känt för att gå konfirmation eller börja köra moppe. Men då både konfirmation och moppe hade lett till några nya positiva upplevelser som jag hade missat om jag hade skippat det, så tänkte jag att jag också borde gå i gymnasiet. Att folk i min släkt blev pastorer var dock inte ovanligt och var ett mer intellektuellt alternativ som min mormor tyckte passade mig bättre än fiskare. Och det lät intressantare än yrkesfiske, men jag var ingen talare. Jag hade dessutom svårt att möta många människor samtidigt, så jag ville inte känna mig tvungen att mingla med en tråkig församling. Per-Anders ville bli pastor och jag tyckte det passade honom bättre som var social och människoorienterad.
Bara Levi valde att inte gå i gymnasiet, för han skulle bli fiskare. Men jag visste inte vilken linje jag skulle välja, för det var inget program som direkt tilltalade mig. Jag gillade filmskapande, men jag ville inte välja medialinjen, för jag hade provat film och media till val i 8:an. Och jag tyckte det var så rörigt och trögt att arbeta ihop med andra som hade olika viljor om vad vi skulle göra. Så att det blev svårt att hävda egna idéer eller förslag. Jag var inte tillräckligt dominant och kraftfull för att kunna få andra att verkställa mina projekt. Jag misstänkte att det skulle bli likadant på gymnasiet om jag valde medieprogrammet. Och dessutom hade jag börjat reflektera över mitt filmskapande och kommit fram till att syftet med mitt filmskapande var mer en intensifiering av mitt eget liv än att göra något för en bred publik. Det var inte filmregissör jag ville bli. Per sa även senare att medialinjen brukade vara full med idioter på grund av dess popularitet och inget bra val. När jag såg att det fanns ett estetprogram med inriktning på konst och form så blev jag dock nyfiken på det. För jag hade alltid gillat bild i skolan och Tenghag gav mig högsta betyg i det. Men jag visste inte om jag var sugen på att bli en bildkonstnär och kände ingen som var det. Problemet var att jag inte hade någon bra vägledning, varken från föräldrar eller skola. Mina föräldrar var enkla arbetarklassmänniskor som aldrig verkar ha funderat över meningen med livet. Om det är föräldrars jobb att ge vägledning till sina barn så misslyckades mina föräldrar med det. Men samtidigt går det inte att klandra dem om de inte har en utbildning eller psykologi som är sofistikerad nog att ge den vägledning som just jag behövde. Hade jag också varit en enkel bondetyp som mina föräldrar hade jag nog bara gått i samma spår som mina föräldrar och så hade det varit löst. Men jag var inte en enkel bondetyp. Jag var något helt annat. Om det är skolans jobb att ge vägledning till unga där inte föräldrar har tillräckligt med kompetens så misslyckades även skolan. För den lärde inte ut någonting om självupptäckt eller att ställa rätt frågor. Den förklarade inte att den höga välfärd vi hade i Sverige kom med ett pris. Nämligen långa lån och bundenhet till lönearbete för att betala dessa lån. Och att detta pris måste betalas i högre grad av oss barn och ungdomar i kommande generationer. Eftersom möjligheten att ta lån bidrog till att prisen på hus ökade. Så att många i min generation inte skulle komma att kunna köpa ett eget hus. Istället var skolan snarare på marknadens sida och försökte mestadels förbereda oss på att få jobb och anställning i framtiden. Jag hörde ofta på tv att min generation skulle bli framtida förlorare, men jag förstod inte vad de menade. Även när skolan och lärare försökte ta upp samhällsproblem gjorde de det på ett inkompetent sätt. För de hade ofta feldiagnostiserat problemen, i och med bristen på intresse för människokännedom. Till exempel hade vi några nynazister på skolan. Jonas Gustafsson i min klass och även min gamla kompis Stefan hade blivit nassar. Tidigare på våren hade Jonas, Stefan och några fler varit i våldsamt bråk med något invandrargäng som kom till Styrsö. Förmodligen var invandrargänget inbjudet av Abbe, för hon ville provocera nassarna på skolan genom att bjuda ut invandrare till öarna. Men jag vet inte om det var fallet den gången. Hur som helst fanns det även en negativ attityd mot invandrarförorter bland andra elever på skolan. Så Ninni bjöd in en invandrartjej hon kände, då hon själv bodde i en förort med mycket invandrare. Och verkade tro att folk skulle bli mindre främlingsfientliga eller fördomsfulla om de träffade en invandrare. Tyvärr blev resultatet det motsatta, för även den här invandrartjejen medgav att många invandrarkillar betedde sig illa och försökte imitera amerikansk gangsta eller gettokultur. Även jag, som normalt inte brydde mig, blev skeptisk till invandrarnas kulturformer när jag lyssnade på henne. För anledningen till att folk är skeptiska mot till exempel hög invandring beror inte på att folk räds eller inte förstår något okänt, men för att folk ser verkliga problem och vill ha kulturell harmoni. Ord som främlingsfientlighet bidrar till att ge en skev bild av hur människor verkligen fungerar. Skolan var varken bra på ifrågasättande eller sanningssökande. Den var bara en trög informationsmaskin. Och den gav ingen bildning i de enorma problem vi som unga var på väg att konfronteras med i framtiden. Inte heller gav den någon bildning i de problem och krafter som existerade i våra sinnen och hjärtan. Vilket leder mig till den tredje och kanske intressantaste institutionen som misslyckades med att ge vettig vägledning. Kyrkan. Jag hade trots allt gått kyrkans utbildning och blivit konfirmerad den våren. Och det är just religioner som kristendom som berör hjärtat och själen.
Men även det var urvattnat, ytligt och inkompetent. Hur kan en ny generation tjäna sina medmänniskor om de själva befinner sig i nöd? Vare sig det är ekonomiskt eller psykologiskt. Hur kan de vidarebefordra helig ande om de själva inte fått den? Idag är det lätt och rätt vanligt att avfärda kristendomen som nonsens, vilket är begripligt. Men om vi skulle för argumentets skull vara öppna för att den innehåller något viktigt och användbart, då kan kristendomens minskade popularitet, även bland individer som växt upp i kristna hem, bara förklaras genom en slags inkompetens bland de som lär ut och förmedlar den. Och om den heliga anden är vad som ger människor denna kompetens i kombination med kraft att utföra mirakel, då kan vi bara nå slutsatsen att anden helt enkelt inte längre finns där och att sanningen om den behöver utredas. Men precis som hos skolan finns inget verkligt ifrågasättande av den egna institutionen och dess rutiner. Det är mer legitimt att klandra skolan och kyrkan för brister, inkompetens och trivialitet när det kommer till vägledning och vis undervisning av unga individer. Men det är också pragmatiskt och realistiskt att inte heller klandra dessa, då samhällsinstitutioner i sig inte innehåller medvetande. Det är i slutändan upp till varje enskild ung människa att tänka efter, söka sanning, vara sann mot sig själv och i sina upptäckter själv hjälpa till att sprida kunskap och förståelse till andra. Det är kallelsen till den individuella, heroiska resan som varje människa måste anta om de inte vill förbli förvirrade, frustrerade och förslavade av yttre och inre rutinmässiga influenser. Och för mig började denna resa här, i en kombination av ifrågasättandet av omgivningen och det rådande läget. Samt att det var först 96 jag behövde börja fatta mina egna beslut inför framtiden, såsom val av gymnasielinje. Men jag visste inte att detta var början på en sådan resa, eller att en sån resa var väsentlig. För även detta var det ingen som uppmärksammade. Jag var nästan helt utelämnad åt mig själv, och ingen är garanterad att ta sig igenom en sån resa. Särskilt inte utan vägledning av någon som lyckats ta sig hela vägen tidigare. Och alla omedvetna krafter är emot dig, även de som finns inuti dig själv. På julafton firade vi jul med Jalle och familjen Andersson i Tranemo, och på juldagen åkte vi vidare och besökte familjen Adolfsson i Bonstorp. Men eftersom jag hade så mycket annat att tänka på den här vintern som jag vill ta upp, så känns det allt mer som ett störande avbrott i min biografiska berättelse att nämna vad jag firade jul och liknande. Och på samma sätt kändes det som ett störande avbrott även i verkliga livet på den tiden, att åka till släktingar och kusiner under den här komplicerade tonårsperioden av mitt liv. Jag kände att jag inte hade tid för det. Men eftersom det här var, så vitt jag minns, sista gången jag firade jul i Tranemo och Bonstorp, så vill jag ändå nämna det. Efteråt på jullovet köpte jag även den här skinnjackan som jag sedan hade under gymnasieperioden. De senaste åren har jag även börjat använda den på vintern igen. Den har nostalgivärde av flera anledningar. Och på nyårsafton firade vi för sista gången nyår på Styrsö. Då visste vi inte om att det skulle bli sista gången. Vi kunde heller inte veta att den följande sommaren skulle bli sista gången vi kom att bada på Rävholmen. Barndomen var över, Elsebritt hade gått bort och många förändringar var på väg. Den oförutsägbara resan genom livet hade börjat på allvar.